Svenskt drama i kanal 1. Om Ringström skulle rusa in här och börja gapa mot dig. Ove! Ove! Nu går du ut i plåtfrån och stänger av dig jävla gaskranen som är på! Va? Då behöver inte du stå upp och svara att det tänker inte jag. Ja. Eftersom det är enligt mig själv, det är inte mitt fel. Jag har bråttom hem. Min öl, måste dricka upp min öl och sådär. Nej, du kan lugnt sitta kvar där du sitter, för du behöver bara svara. Ledsen Ringström, men det får jag inte. För facket. Skärbrännaren av Magnus Dahlström. Kanal 1, söndag 20.30.